Ända sedan jag såg min första skräckfilm så har jag älskat skräckhistorier. Även om jag egentligen inte tror på varken spöken eller någonting annat övernaturligt. En annan som jag vet älskar skräck, det är Jack Werner. Så jag ringde upp honom för att prata om just skräck och vad det är som lockar oss människor dit. Alltså vi gillar ju skräck som jag tror fyller i luckor i vår verklighet, i vår världsbild med teoretiska svar. Om vi går runt och liksom inte vet, känner på oss att vi inte fullt ut förstår någon del av världen, så tror jag att skräck ofta blir ganska bra om den smyger sig in där och fyller det vakuumet med ett läskigt förslag till svar. Vad är det som orsakar mardrömmar? Vad är det som gör att ibland blir det dåligt liksom missväxt och så vidare? Förut så kunde skräck förklara det på ett sätt. Och idag kan skräck kanske i högre grad förklara märkliga saker som händer på nätet med våra telefoner. Eller saker och ting som rör sig ut i den urbana miljön, typ när spöktåg och sådana idéer. Så att jag tror att skräck ofta mår bra när den lägger sig nära nära vår verklighet och fyller luckor med tänkbara svar. Ja, de flesta känner kanske igen Jack Werner från just Creepypodden i P3. Men han har också skrivit flera böcker om källkritik och vunnit Stora journalistpriset för arbetet med viralgranskaren i Metro. Så hur går källkritik och spökhistorier ihop? Jag frågar Jack Werner om de använder källkritik när de jobbar med Creepypodden. Nej, inte egentligen. Det finns ingen uttalad idé om att kombinera de två ämnena. Podden bygger ju i stor utsträckning på att jag på mitt intresse för liksom skräck och mitt intresse för samtida folkberättande. Och det är ju med det intresset som jag tar mig an även källkritik. Alltså jag är ju inte intresserad i första hand av att ta reda på huruvida saker och ting är bokstavligt talat sanna eller falska i varje givet ögonblick. Det tycker jag är ganska ointressant. Jag tycker att det absolut intressantaste är att ställa sig frågan varför vissa historier går hem. Alltså vad som får oss att tro på vissa historier och inte tro på andra. Ja, visst är det intressant att fundera på vad som får oss att tro på det vi hör. Vad gör dig rädd? Svara gärna på undersökningen här under videoklippet. Avslutningsvis ska vi få höra några sista ord från Jack om Creepypodden. Alltså allt man hör i Creepypodden är ju sant, givetvis. Det hade varit en väldigt dålig spökhistorieberättare om jag hade sagt någonting annat än det. Det här är ju naturligtvis en podd där allt är sant, alla händelser.